Då står vi här på Södertälje tågstation och klockan 06.25, så tidigt. Och vi ska ta oss till Kungsbacka. Vad ska vi göra där, Fabian? Ja, du, Andrew. Vi ska lägga vantarna på Nintendo Switch för första gången. Nintendo Switch. Vi spelar lite ARMS. Då har vi landat med tåget här i Göteborg och nu ska vi alltså på tåget mot Kungsbacka och Switch. Nej, vi kan inte visa Switch detta. Okej, Switcha. Fibbe, vad är du mest peppad på? En snabbis nu. Ja, det måste ju vara den här HD Rumble-funktionen om det faktiskt är så bra som de säger att den ska vara. Men då switchar jag frågan till dig då. Vad är du mest taggad på? Bara att få känna, lägga labbarna på manicken. Nej, men då switchar vi över frågan till dig, Alex. Känna klicket. Då är vi äntligen framme hos Bergsala och jag tycker vi stiger in direkt och lägger lappen. Det pirrar i min mage. Ja, kör! Splatoon 2 i handheld mode. Du vill ha vapen? Borde göra det, för det är ett nytt vapen. Kul i alla time, alltså. Kul time. Verkligen. Hörru, Jeppe, joj, jävel! Jag utmanar dig på duell. Jag kommer inte vinna, jag vinner inte. För jag tänkte fel. Nej! Kom igen nu då! Det blir nästan lite jobbigt när du peppar. Go! Go! Go!
Bra! No pressure på den personen, men... Nej, hallå, nej, det kanske blir min barn, jag vill inte ha den. Ja, nej! Vilken barn? Jag var en jävla babyparken! Ja, men det är alltså bara... Det blir det! Jag hatar den här fanan, det är bara kallt. Var det var första barnen? Kommer ofta, så tar du den fallet, sen och gör det på mig. Det var inte det andra klart. Jag får ta mig tillbaka. Du bombar mig. Gör det? Nej men. Vad gjorde du där? Jag gjorde inte någonting. Jag spände inte där. Jag gick runt och kämpade. Jesper, hur känns det att få spela Breath of the Wild? Känslosamt. Jag har lite darriga händer faktiskt. Oh Jesper, jag tycker vi sjunger till. Det här är på film nu Jesper. Nej. Jag kan byta gärna. Tack för att du visade intresse av Nintendo Switch och Nintendo Switch på din vara om du filmar. Shit vad snyggt det är på den där. Det är ju inte Therese upplösning. Nej. Vilken Switch-dag alltså. Jag kan inte bara vara 3 mars imorgon! Vilken dag. Fy fan gubbar. Vi vann hela 6 matcher i Splatoon 2. Ja, fy fan vad vi krossade de andra. Men hur tyckte ni att Splatoon rullade på Switch egentligen? Ja, alltså det flöt på som en jäkla dröm. Jag måste säga att 1-2 Switch förvånade rejält. Alltså det var riktigt kul. Och alltså att mjölka kon där fick jag verkligen en känsla för det. Hårde Rumble alltså, Alex. Det var ju bra skit. Ja men verkligen, det här Marble-minispelet. Där man så skulle luta Joy-Cons för att känna antalet kulor som befann sig i den här lilla asken. Man kunde ju verkligen känna hur de rullade i Joy-Conen. Som att de faktiskt var inne i den här lilla kontrollhalvan. Ja, det var så coolt. Men Jeppe, Joy-jäveln besegrade mig i det där jävla cowboy-spelet. Ja, och jag lyckades ju då gå obesegrad i samtliga minispel ifrån 1-2 Switch. Så kanske blir det en e-sports-satsning för min. Och det var så mysigt att spela snipperclips. Bara sitta där i soffan, köra couch-co-op, dela på Switch-kontrollerna och spela på Switch-paddan. Hjälpa varandra genom att klippa sönder varandra och lösa pussel tillsammans. Ja, vrålmysigt var det. Nej men grabbar, det är nog dags att switcha till sömns. Jävlar Alex, vad fan! Jag försöker
frysa ner mig själv. How in space movies they put astronauts in suspender animation so that their trip seems really short, right? I think I figured out how to do it. Do what? Freeze myself.